Tjena sammans, det är Terus och Wilhelmski och vi har öppnat en PvP-server, eller PvP eller Raid-server. Det är griefing och PvP-server. Så här är spawn, en charm table har vi där. Och en shop där man kan köpa lite utrustning till att döda folk. Och vi kommer även ha ett event. Vill du veta vad du ska göra? Vi kommer även ha ett event här. Där vi kommer droppa. Droppa saker. Vi kommer lite till. Dropp. Men jag fortsätter ramla ner. Okej. Okay. Men. Och sen är vi anvil, så crafting table och så. Sånt här. Men i alla fall. Man får inte döda i spawn. Då finns det risk att man blir bannad. Det är redan folk som har blivit bannade för det. Och Ville, vad fan håller på med? Jag råkade heller i chatten. Men okej, man får inte döda i spawn. Man får dödas här utanför. Och man kan inte bygga inom 150 block från spawn. Så bli inte arg ifall ni inte kan bygga. Ni får dra en bit bort och bygga. Typ 150 block. Men Ville, seriously. Jag är lite lost. Okej, men... och ja, fråga inte om OP för ni kommer inte få det. Och det är ingen sån server där. Alltså det är bara jag och Ville som är OP. Ingen annan kommer få det. Men jag tror det var allt för den här videon, eller? Ja. Jo, jag hoppas vi ses på servern och också i nästa video. Och 2013, så får ni ha det så bra. Hej då.